Datorseende handlar om att utveckla datorprogram som kan få ut information ur bilder och filmer. Det är ett tvärvetenskapligt område på två sätt. Dels behöver man kunskap från många olika områden för att lösa uppgiften. Men dels är det så att själva datorseendeforskningen kan användas inom många olika delar av samhället. Ett tema inom datorseendeforskning är att försöka efterlikna det mänskliga seendet. Vi försöker till exempel skriva datorprogram som kan lösa de uppgifter som vi kan göra med vårt mänskliga seende. Det kan till exempel handla om att man i en bild ska känna igen olika delar, vad som finns i en bild och känna igen i vilket sammanhang bilden är tagen. Det här är fantastiskt svårt och de flesta av dagens datorprogram är långt efter vad det mänskliga seendet kan klara av. Ett annat tema inom forskningen är att automatisera processer som finns inom medicin och teknik. Det kan handla om att hjälpa en läkare att tolka medicinska bilder. Men det kan också handla om att hjälpa trafikforskare att förstå trafiksäkerhet genom att titta på filmer och analysera dem.